Hej, idag ska vi köra Trove. Och jag är ninja, neon ninja. Jag är level 8, nästan 9. Och först ska vi inventory. Nej, jag vet inte hur mycket jag har här. Nej. Ja. Och jag ska testa köra på 4 och 5. Mellan 4 och 5 level. Så att det inte blir så svårt och inte för enkelt. Okej, då startar vi här. Va? Jansson? Okej, jag kör alltså på PC. Och det är väldigt bra, kul spel. Eller jag kan backflip. Oh, snabb backflip. Okej, vart ska vi? Ska vi ta söderut? Söderut tar vi. Då tar vi Slöa Sebastian. Oh, svamp. Sådana gillar jag slå sådana. Jaha, där försvann han. Kan jag få honom? Då vill jag slå för efter fler. Ja, vi drar till och... Vi börjar med humlan. Nej, det är inte jag som är där. Fan, vi måste hinna för honom innan man har dödat honom. Vi går upp. Japp, vi går mot ett slott. Vi kanske ska ha en liten spindel. Svårt det var. Mitt vapen är level 8. Ja. Här har vi mitt lilla hus som inte är riktigt är... Vad fan är det här? Ja, jag heter... Vet du vad? Kokokorren 44 heter... Vad fan är de i mitt hus? Ut! Bort! Bort, bort! Nej. Fick jag något? Vad är det då? Femjan. Nej, vad fan? Give me. Ja, ge mig den. Varför ska ni slå om ni inte ens ger grina till mig? Gå till det här huset. Det här är hus. Okej, ja, vi fortsätter söderut. Slå Sebastian. Kom. Bra. We go over to the dark side. Börja med det här. Svårt det där var. Jag ska fuska. Nej. Oh shit.
Ibland när man slåss känns det som att plocka mig in det värsta liksom. Klicka något nu. Ta någon annan det jag får. Ja, vad fan. Nej, jag vill inte ha. Fan, det är inte fullt ansikt. Och så... Så fan, jag vill också ha en sån där... Skelettgrej. Om ni vet hur man gör så att... Eller vart man kan köpa... Typ... Husdjur eller... Ja, husdjur eller sån här... nya hästar och sånt där. Ja. Så kommentera gärna. Här har vi en liten... Den här försvinner. Ja. Den där rolig bil. Så ser man bara... Oh, obsidian. Nej, så. I wanna build a house. Fast, fast. Men vad fan är det där? Okej, jag måste fylla på. Lesinflask. Oh no! Alltså, är det här... en boss, eller? Kommentera gärna om du tycker att det här spelet verkar kul och ladda gärna ner det. För det är kanske det är roligt att spela om det inte är så kul att kolla på. Jag vet inte hur kul det är att kolla på. Här kommer någon. Men nu är jag first person. Så fan, en odlat taggar. Hur var långt är det? Jag vet inte. Oj, nu ser jag inget här. Yay, jag vann bossen. Okej, okay. Jag slår sönder lådan. Vad får jag? Vad är det här? Va? Ansikte och... Okej, okay, jag tar det. What the fuck? Okej, okay, det går inte att ta dem. Ja, oh, det var allt för det här avsnittet. Nästa gång kör vi på en svårare server. Och hej då!